Nu ser inte jag bilderna där borta om de är på väg upp, så jag läser vilka de är. Vänta, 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 säger de här. Nej, då gör vi så här istället, att jag berättar om kriterierna då. För det finns ett antal sådana för att man ska kunna få bli årets företagare. Det finns finansiella kriterier som handlar om att man, företagaren i fråga, får inte ha några allvarliga betalningsanmärkningar eller vara dömd i domstol eller någonting sånt. Företaget ska visa uthållighet i sin lönsamhet. Det finns företagarkriterier som säger att man ska ha ett betydande ägande i företaget. Man ska ha företaget som sin huvudsakliga sysselsättning och man ska aktivt driva företaget. Sen finns det två kriterier som utmärker lite extra. Och det ena är att man ska vara en god ledare. Man ska vara en förebild och ambassadör för företagare. Det andra är att man ska ha visat prov på extra kreativitet och företagsamhet på ett sätt som är värt att premieras lite extra. Vilket betyder att det finns något extra med de här finalisterna. Och nu då? Här är de. Ser ni? Henrik Holmström på Heika AB. Ulrik Lindgren på Inga Tänkningar. Och så är det Leif, Per och Sven Ytterell på Smålands Stålgjuteri. Detta är de finalister som har tagit sig hit ikväll i en gallring bland många fler nominerade. Så att alla är väl värda att lyftas fram. Nu är det ju så att jag också har ett kuvert. Nu får du gärna hålla. Så ska vi se här. Så ska jag läsa motiveringen. Årets företagare driver ett familjeföretag som trots rådande konjunktur har utvecklats positivt de senaste åren tack vare långsiktiga strategier. Genom företagsförvärv och kloka investeringar med bland annat större produktionsyta ser företaget ljus på framtiden. Bröderna är engagerade företagare och är goda förebilder för andra. Årets företagare är Per, Leif och Sven Ytterell som driver Smålands Stålgjuteri. Välkomna ut! Jag skulle ställa några frågor. Ja, visst. Du kan få den av mig först. Och så har du den. Vad är det roligaste med att vara företagare? Ja, vad är det roligaste med att vara företagare? Det är en bra fråga. Jag tycker det spelet, eller det bildspelet vi fick se i samband med Jukkasjärvi här, var väldigt talande just när det gäller att ha kul. Det är mycket som händer under ett verksamhetsår och under en utvecklingsperiod, men just det här med att ha kul ihop. Vi som ägare naturligtvis, men även med de anställda, att det inte bara är grava vallevalet, utan man även har en vardag som är riktigt trevlig. Det är oerhört viktig del.